9 december idag. Mm. Du vet att jag har blivit pappa för 50 gånger, va? Ja då. Mm. Jag sa det till min fru, det här håller inte, nu sover jag på vardagsrumsgolvet. Oj, vad sa hon då? Ja, om du tror att det hjälper så sover jag där också.